Håll, håll, håll. Håll, håll. Mycket bra. Håll, håll, håll. Ifrån. Mycket bra. Försöker vara så rakt som möjligt. Rikt lite bakåt, bytte lite. Mycket bra. Sträck bara dig så mycket det går. Hakan. Och du packar. Där ja. Och där, lyft upp. Och du packar. Och huvudet är på golvet. Huvudet är på golvet hela tiden. Lyft inte huvudet. Bra. Och kör, kör, kör hela vägen. Ben rakt där. Och upp. Sidan. Ja, exakt. Och rotera mot sidan där och därifrån upp utan att pinnen går upp. Mycket bra. Och andra sidan. Och man sträcker benen så mycket det går bara. Där är bra. Och sakta tillbaka. Öppna ben där. Mycket bra. Och kör. Sakta ner och därifrån upp. Mycket bra hela vägen upp bara där. Och en till. Och tryck. Bakåt och tillbaka. Mycket bra.